Hej, välkommen till odlingsdagboken. Idag tänkte jag visa hur jag gör för att skydda våra växter ifrån andra djur som vill äta upp dem. Bland annat rådjur och sork. Jag tänkte nu börja med rådjursskyddet. För det är ju lite så här att man vill ha dem här kvar imorgon också gärna. Och ett sätt att skydda det har jag märkt att det finns typ bara ett enda sätt som verkligen, verkligen funkar. Och det är att använda sig av riktigt skitig fårull, helt enkelt. Det är många som vill bli av med den här. Den går liksom inte att använda till ull och annat, till kläder och sånt, utan man vill, ja, det är liksom någonting som oftast man slänger och får överskott av. Den är jättebra att använda i trädgården. Dels kan man i och för sig använda den i gångarna också för att behålla fukten lite bättre i odlingarna. Men den håller också tillsammans med blodmjöl. Så håller den faktiskt rådjuren borta från det som du vill ha kvar och som du vill kunna njuta av blomningen av. Så att idag är det dags för rådjursskydd. Ett knep jag har för att den här ullen, om det börjar regna mycket och så inte ska laka sur för snabbt, det är att jag lägger en bit, ja, det kan vara sten eller en bit, i det här fallet en bit tegel, uppe på så här. Och det är helt enkelt för att doften ska hållas kvar lite längre. Och sen så helt enkelt doftar jag bara lite försiktigt. En del brukar ju blanda ut den här med vatten, men jag brukar bara dofta över det just som jag inte vill ska bli uppätet av rådjuren. Och då är det ju så att det som faktiskt också är bra med blodmjöl, har jag märkt, det är ju att det också faktiskt gödslar jorden. Så det är väldigt bra. Har du något annat knep om just det här med rådjur, så berätta här nedan gärna och kommentera. Och vad som funkar hos just dig. Men den här kombinationen verkar funka här. Och det är det som har funkat genom alla år. Men det gäller ju då att man såklart fyller på med det här kontinuerligt. Så har du en stor trädgård så kan det ju faktiskt bli ganska mycket jobb. Men vad gör man inte för att få sina växter att blomma och få se blomningen också? Sen ska jag ta och plantera. Förra året fick jag ett litet äppelträd. Och det tänkte jag plantera ut nu strax. Och för att jag tänker att jag vill ha det kvar. Jag vill inte att sorken ska kunna komma och gnaga av rötterna och skada det här trädet så att det dör. Och då har jag lärt mig ett annat knep. Och det är att jag kommer att, när jag gräver det här hålet för trädet eller busken eller vad det nu är jag vill plantera, så kommer jag att använda mig av hönsnät. Och göra som en, vad ska man säga, som ett skål av det här och som jag lägger i det här urgrävda hålet i marken. Jag hoppas ni förstår vad jag menar, annars får ni gärna komma och fråga nedan så ska jag försöka förklara. Och sen när jag har gjort den här skålen så kommer jag helt enkelt att ställa hela äppelträdet i den, alltså inte med krukan då, utan när jag planterar det. Och ända upp så här. Då kommer nämligen inte sorken kunna gnaga av rötterna. Så det är ett bra knep om du planterar nya träd. Så att du får behålla dem och få se dem växa också. Det var det jag tänkte göra idag. För att få njuta lite av fullvuxna äppelträd och vacker blomning. Vad gör du idag? Och vad vill du se att jag gör imorgon? Och från vilken plats i våran trädgård? Berätta i kommentaren här nedan. Så de här frågorna kom nämligen igår på den här sidan. Det var flera stycken som frågade just om hur jag gör med rådjur och sånt. Och jag fick det svaret. Men berätta nedan vad ni vill se imorgon.